kundupplevelse är key i en allt mer digital värld. Genom användning av teknik på frammarsch så etablerar vi, Trygg Hansa, nu ett skandinaviskt IT-center i Malmö. Och vi kommer att anställa cirka 100 IT-specialister innan 2020. Satsningen kommer att möjliggöra fler självstyrande agila team. Den kommer också att generera möjligheter att lära sig mer av varandra. Att kunna förbättra utvecklings- och karriärsmöjligheter. Vårt långsiktiga mål är att bygga framtidens försäkringsbolag genom att skapa ett IT som möjliggör affären. Vill du vara med?